Bamse och Lille Skott är på väg upp till Höga Berget. De är sugna på fest. Gamla farmor ska ha en alldeles egen strippshow och Skörman ska dricka öl för första gången. På vägen möter de Vargen som är nyligen hemkommen från Tyskland. Han kommer med en stor skottkärra som är full med flaskor för att han har varit i Tyskland och köpt taxfri öl som han ska dela med Skörman och Lille Skott. Bamse tycker att öl är fjolligt. Han dricker bara skumpa. Ola Grävling är nykterist, men han tar sig en lina då och då. När festen har börjat är det mycket folk hos farmor. Efter att farmor har strippat så är nästan ingen kvar. Stackars gamla farmor, säger Bamse, och vaskar sista skumpan för kvällen. Skalman har däckat i ett hörn. Nybörjarmisstag, säger Vargen, och målar en gubbe i Skalmans panna och tar en öl till. Kvällen avslutas med att Bamse gör svandyket från Höga Berget.